Så, då kan vi hälsa välkomna till den här grundkursen i ekosystemtjänster. Det är väldigt roligt att det är väldigt många som lyssnar. Jag tror att den här gången är vi kanske ett 50-tal som är med, fast vi har tvungna att byta tid. Som ni vet var det ju väldigt stort intresse, över 200 anmälda. Vi som pratar, jag då, Lena Brunsell, jag är landskapsarkitekt här på ekologigruppen, sitter oftast i Stockholm och jobbar väldigt praktiskt med ekosystemtjänster, framförallt i översiktsplanenivå, detaljplanenivå och med föreläsningar, jag tar fram kartläggningar och planer för ekosystemtjänster. Och jag som är den andra personen här framför vår dator heter Anna Persson, jag är ekolog och jag har tidigare forskat kring framförallt biologisk mångfald i jordbrukslandskapet men också i städer och ekosystemtjänster, framförallt pollinering har jag jobbat med i både jordbrukslandskap och stadsmiljö. Och jag sitter på vårt Malmökontor i vanliga fall. Och ekologigruppen, de flesta av er vet nog vilka vi är eftersom ni har fått den här inbjudan. Men vi är ett företag som driver på för en hållbar samhällsutveckling. Det gör vi ju framförallt som konsulter, men sen har vi ju det som det här är en del av, kan man säga, vår lobbyverksamhet som handlar om att hålla olika seminarier och berätta om hur man kan få en grönare och mer hållbar stad. Kommer en fråga här om ni kommer att få den här PowerPointen. Vi spelar in det som vi säger och visar just nu så att den kommer till att vara möjlig att se i efterhand hela presentationen med våra röster. Ja. Men då vidare om ekologigruppen. Vi kan säga att vi har tre ben vi står på. Dels är den här gröna underlag och analyser. Det är våra naturvärdesinventeringar, sociotopinventeringar, landskapsanalyser. Sånt som används som underlag när man jobbar med ekosystemtjänstprojekt. Och sen så jobbar vi med gröna strategier. Och det är vårt samlingsnamn för alla våra ekosystemtjänstprodukter. Och sen när vi har gjort de här kartläggningarna och planerna så kan vi jobba vidare med som planerings- och hållbarhetsstöd i olika stadsbyggnadsprojekt. Och då är inte bara de gröna delarna utan andra hållbarhetsaspekter också. Jag får ta första klippet och sen kolla om man lämnar en ljud. Vi hör någon prata här. Vi försöker stänga av era mikrofoner men ibland kommer det någon och pratar. Och då får vi försöka se så att man bara stänger av dem. Så. Jag ska försöka stänga av lite här. Jag undrar varför det blir uppehåll i pratet. Så, nu är det gjort. Ja, det här är alltså det första webbinariet i en serie med fyra webbinarier. Det är grundkursen i ekosystemtjänster. I seminarie 2-4 kommer vi bli lite mer konkreta och berätta om hur vi har jobbat med ekosystemtjänster på de här olika nivåerna. En del av er har skrivit att ni gärna vill vara med på alla webbinarier. Man får anmäla sig, ni kommer få inbjudningar till varje webbinarie och då kan man anmäla sig till varje enskilt webbinarie. Så det kommer, ni får hålla ögonen öppna och anmäla er fort då eftersom det faktiskt tyvärr var många som inte fick plats på grund av det stora intresset idag. Och de kommer då, och ni kommer få möjlighet att se det här på webben istället. Ja, den här grundkursen då, den består i tre delar. Den första lite mer teoretiska delen där vi pratar om begreppet ekosystemtjänster och hur det förhåller sig till ekosystem och biodiversitet och grön infrastruktur. Det är Annas då, forskare, teoretikerns huvuddel. Och sen så kommer del två där framförallt jag då kommer reflektera lite om vad är skillnaden på att jobba med ekosystemtjänstperspektiv i förhållande till den andra slags gröna utredningar jag gjort förut. Och sen en tredje frågedel där ni kan ställa frågor. Med frågor kan ni då ställa kontinuerligt. Ska se. Det är någon, nu när jag kollar på frågor, är det någon som inte hör något ljud? Hör alla andra ljud? Eller har vi tagit bort ljudet? Då, den som inte hör måste ha råkat stänga av vårt ljud i den här panelen som finns vid sidan av. Så då får ni leta efter en mikrofon vid vårt namn och sätta på den. Så. Men ni kan alltså ställa frågor via chatten här under presentationen och om vi kollar av den av oss som inte pratar kommer att kolla av chatten
Och om det är någonting som är relevant för just det vi pratar om just då, så tar vi upp det. Annars så sparar vi frågorna till efter presentationen. Och då kan ni också komplettera med frågor som ni kommer på i efterhand eller vill ta upp. Och nu, jag kommer skriva ett telefonnummer till Ludovic, vår tekniska support. Så om ni har sådana specifika problem med den här uppkopplingen, då kan ni ringa till honom och fråga vad ni ska göra. Så där har ni hans telefonnummer om ni får några problem. Ska vi köra igång då? Då sätter vi igång. Ja, del 1 är ju då den här grundkursen, teoridelen. Jag sa att Anna skulle berätta mest, men jag börjar lite. Man kan säga att vi på ekologigruppen har, alltså när jag började jobba för över 10 år sedan, försökt införa ett ekosystemtjänstperspektiv i våra arbeten. Och oftast har vi fått att det där är ett svårt ord. Det verkar jobbigt. För att det inte har varit särskilt känt i Sverige. Men för några år sedan så hände verkligen en stor skillnad. Nu vill ju alla prata om ekosystemtjänster. Och det är den här, bland annat den här regeringens proposition, en svensk strategi för biologisk mångfald och ekosystemtjänster, som innebär att beslutsfattare på alla nivåer ska ta hänsyn till ekosystemtjänster. Och den konkretiseras lite mer i det här etappmålet i miljömålen. Och de etappmålen som är mest specifika finns under biologisk mångfald. Och det är dels ett som säger att ekosystemtjänster och faktorer som påverkar dessa ska inte vara identifierade till 2013. Och det här datumet är passerat, och i uppföljningen kan de ju konstatera att nej, vi har inte nått i mål med det, men det är ju väldigt många som har börjat, och jag kan tro att många av er som lyssnar här också är startgroparna för att jobba med det här. Och när man har identifierat det här ska man komma till nästa miljömål, som är att betydelsen av den biologiska mångfalden och värdet av ekosystemtjänster ska vara allmänt kända och integrerade i ekonomiska och politiska beslut i samhället 2018. Och då gäller det ju både alla myndigheter, men också privata aktörer som byggherrar och även i våra produkter som konsulter, våra MKB och sånt, så ska vi integrera det här. Precis. Så det var lite varför det har blivit så väldigt mycket nu i Sverige just nu. Precis. Men det är ju då inte ett nytt begrepp, utan det lanserades på bred front 2005 i och med den FN-ledda Millennium Ecosystem Assessment, som ni säkert har hört talas om många av er, eller de flesta av er. Och i den då så konstaterar man en stor sammanställning med forskare från hela världen som sammanställde information om biologisk mångfald och ekosystem globalt och hur de mådde då för 10 år sedan. Och då konstaterar man att ungefär 60% av ekosystemen var skadade eller utnyttjades på ett ohållbart sätt då för 10 år sedan. Och man konstaterade också att det här var trots årtionden av arbete med natur- och miljövård, så gick det fortfarande åt fel håll. Och man insåg då att här behövs det nya tag. Det behövs ett nytt sätt att förklara, en ny berättelse kring varför och på vilket sätt människan faktiskt är helt beroende av ekosystemen. Det är ekosystemen som bygger upp vårt samhälle, det är det vi lever av. Och då plockade man upp ecosystem services, eller ekosystemtjänster som begrepp. Och definierade det som den här texten som står i kursiv stil här, att ekosystemtjänster är de funktioner hos ekosystemen som på något sätt gynnar människan. Så det används som ett pedagogiskt begrepp helt enkelt. Det är inte nytt, det var ingenting man hittade på då, utan det har bubblat sedan 70-talet ungefär under lite olika beteckningar, men har använts inom ekologisk forskning framför allt. Men nu plockade man upp det och lanserade det faktiskt från FN-håll då. Och man hör ju på begreppet ekosystemtjänster att det kommer från ekosystemet på något sätt. Och för att förstå kopplingen mellan ekosystemet, ekosystemtjänsterna och nytta då för människor och människans samhälle, så får vi börja med att förstå vad ekosystem är. Och som ekolog då så tycker jag att det är självklart, men det beror ju helt på vad man har för bakgrund, så därför så blir det lite grundkurs, ekologisk grundkurs här nu. Ekosystem byggs upp eller består av levande organismer, alla djur och växter och svampar och alger och bakterier som finns där ute. Men det är också deras livsmiljö,
både den biologiska livsmiljön eller organismernas habitat, som man säger ofta, men också då den fysiska miljön. Vad är det för mineraler i berggrunden? Vad är det sötvatten eller saltvatten? Är det varmt eller kallt klimat till exempel? Så det här bildar ett komplex kan man säga som är ekosystemet. Och det blir ju då olika ekosystem på olika platser i världen och i Sverige beroende på de fysiska förutsättningarna. Om det är hav eller land, om vi är på hög höjd eller om vi är på låg land. Som sagt, vilken typ av mineral finns det i backen? Ligger området nära ekvatorn eller närmare någon av polerna? Det blir olika förutsättningar. Och på det sättet så skapas olika ekosystem. Och på bilden här så kan ni se i det gröna området en lövskog. I mitten har vi en savann och längst ut till höger så har vi då ett marint ekosystem. Och det är ju helt olika förutsättningar, ligger på olika platser i världen och ser olika ut. Och för att de här ekosystemen ska gå att känna igen från år till år, från en tid till en annan, att en savann fortfarande ska vara en savann om 200 år till exempel, då räcker det inte att bara pytsa ut eller bara ha organismerna och livsmiljön, utan då behövs det också interaktioner mellan organismerna. Och det kanske låter väldigt så här teoretiskt, vad är interaktioner mellan organismer och interaktioner mellan organismer och miljö? Men det är så enkelt som att olika organismer påverkar varandra. Några äter andra. Djur äter andra djur eller djur äter växter till exempel. Några äter pollen och nektar eller frön. Och sprider då de här samtidigt. Vissa djur förflyttar sig över korta eller långa sträckor. Frön kan spridas över långa eller korta sträckor. Vissa organismer, bakterier, insekter och andra bryter ner döda växter och djur så att det blir ny näring som växterna kan ta upp. Och både växter och djur växer till i storlek och i antal. Och de här interaktionerna, de här processerna som sker, de gör att ekosystemen förblir identifierbara. Man säger att de bibehåller sin integritet, ekosystemen. Om inga frön sprids så blir det inga nya akaciaträd på savannen till exempel. Om inte de stora betarna, gnuerna och zebrorna betar så kommer det till att växa igen till exempel. Och det gäller ju för många olika ekosystem på många olika sätt. Men de här processerna behövs, de här funktionerna och interaktionerna. Så man kan sammanfatta det på det här sättet då, att ekosystemen de är organismer, miljö, processer och funktioner. Och alla de här delarna behövs för att upprätthålla ekosystemens identitet eller integritet. Och vissa av de här processerna och funktionerna, de kan vi plocka ut som ekosystemtjänster för att de är direkt nyttiga, till nytta för människan och för människans samhälle på något sätt. Och ett annat sätt att visa det här lite mer, ännu mer schematiskt, det är genom en modell som kallas för kaskadmodellen. Och det är inte riktigt så här man är van att se exempel på ekosystemtjänster, utan det brukar vara på ett annat sätt som jag kommer visa senare, som Millennium Ecosystem Assessment tog fram. Men det här sättet visar snarare hur vi går från boxen upp till vänster som visar då biofysiska strukturer och processer. Det låter väldigt torrt och teoretiskt, men det är naturen, naturmiljöerna, det är ekosystemen helt enkelt. Organismerna och deras livsmiljö. Bland dem då så kommer en massa funktioner som upprätthåller ekosystemens integritet. Och det kan vara då produktion av biomassa, att träd växer till, svamp växer till, allting växer till helt enkelt. Det kan vara någonting som reglering av vattendrag, vegetation som stabiliserar en flodbank så att den inte eroderar. Det kan vara pollinering, som ni alla säkert känner till som en ekosystemtjänst. Men det kan också vara predation, att djur äter växter eller att djur äter andra djur. Och de här då blir till ekosystemtjänster när de blir till direkt nytta för människor och människors samhälle. Så när biomassa blir mat och virke, då blir det en ekosystemtjänst. När pollinering blir pollinering av grödor, då blir det till en ekosystemtjänst.
och när predation blir till naturlig kontroll av skadeinsekter, att nyckelpigan eller jordlöparna äter bladlöst till exempel, då blir det en ekosystemtjänst. Och gröna miljöer som vi kanske då i det här systemet ser som bara habitat eller ekosystem, de kan vara en ekosystemtjänst i sig om de används för rekreation. De här ekosystemtjänsterna då, de skapar alltså nytta för samhället. Det är liksom, det är det de ska göra. Men ekosystemtjänsten är inte nyttan, men den skapar nytta. Och nytta har också en definition här. Nytta, det är olika aspekter av fysiskt och psykiskt välmående samt skydd mot naturkatastrofer. Och det är ju väldigt aktuellt i dagens värld med klimatförändring i full fart, fler skyfall att vänta och mer torka till exempel på olika platser i världen. Den här nyttan har då också ett värde och man kan alltså värdera nyttan av ekosystemtjänsterna. Det är sista steget här och det är ofta där många är intresserade, många vill veta, men vad är det värt? Kan vi göra en värdering då först? Kan vi använda ekosystemtjänster? Då är det jätteviktigt att komma ihåg att det är sista steget här. Innan man gör värderingen så behöver man veta ganska mycket om vad det är man värderar. Och det finns olika sätt att värdera. Och det ska vi ta upp lite senare här i presentationen också. Berätta om de här olika sätten. Vad är en kvalitativ värdering och vad är en kvantitativ eller en semikvantitativ monetär värdering till exempel. Jag ska också här passa på att påminna om att ekosystemtjänster, det måste alltså inkludera biologiska delar i ekosystemet på något sätt. Så solenergi, vindkraft och mineraler som vi tar i våra gruvor, de är inte ekosystemtjänster. De har inga biologiska komponenter. Och det är det som är avgörande här. Tänkte jag att ni ska få ett exempel på vilka olika delar då i den här kaskadmodellen, om man ska säga, som ger oss en värde i form av rapsolja och nytta då i form av mat när det gäller produktion här av raps och rapsolja. Man kan ju tänka att ja, men här har vi en ekosystemtjänst, vi har ett rapsfält, men rapsfältet här, eller rapsen och det som blir, det är ju nytta och värde. Det är ekosystemtjänsterna som skapar detta. De kommer här, eller en del av dem i alla fall. Här är ett exempel på tre ekosystemtjänster som behövs för att det ska bli raps och rapsolja. Om vi börjar i botten så har vi en daggmask som får symbolisera den goda jorden och livet i marken. Det finns massor av organismer i marken, förutom daggmaskar, en massa små insektsliknande kryp, bakterier, svamp till exempel, som håller marken i bra skick, den luckrar upp, bryter ner döda växt- och djurdelar så att det blir näring och skapar god vattenhållande struktur till exempel. Men det finns också då, om vi går lite upp till nyckelpigan där, den får symbolisera naturlig skadedjurs kontroll. Som behövs. Bladlös, rapsbaggar, ja, det finns mycket som behöver hållas i kontroll. Och det gör man ju ofta med bekämpningsmedel. Men det är inte ett hållbart sätt att bruka jorden. Och det finns dessutom flera studier som visar att den här naturliga skadedjursbekämpningen, den fungerar faktiskt lika bra. Det är lika hög nivå på den som bekämpningsmedel faktiskt i storleksordningen. Ja, högst upp har ni då en ekosystemtjänst som kanske är den ekosystemtjänsten som de flesta tänker på, nämligen pollinering. Här får den symboliseras av ett honungsbi som besöker rapsblomman. Men det finns ju många andra bin där ute, 300 arter vildbin i Sverige till exempel. Nu är det faktiskt så att just för raps så är det vinden som hjälper till med den största delen av pollineringen genom att ruska om blommorna så att pollen lossnar från ståndarna och landar på pistillerna. Men bin och andra pollinatörer, de hjälper till ändå därför att de bidrar till korspollinering och flyttar pollen från en individ, blomindivid, till en annan blomindivid. Och då blir pollineringen bättre med ungefär 15-20% beroende på vilken sorts raps det är.
Och det blir också högre oljehalt. Så det behövs ändå. Och det här ser ju ut som det här är en komplett bild av vilka ekosystemtjänster som behövs då. Men då har vi glömt att det behövs ju ett ekosystem också för att stödja de här ekosystemtjänsterna. Så det behövs icke uppodlad mark. Det behövs områden där pollinatörer, där naturliga fiender till skadeinsekter kan överleva. Där markens organismer kan finnas när det inte är raps på gång, när det inte de behövs in i fältet. Och då behövs det stödjande habitat. Och det här har jag då lagt in en bild på ett småbrutet varierat landskap, odlingslandskap, blommande vägkanter och en bild som symboliserar den goda jorden, en god markmiljö där marken inte är för kompakt till exempel. Man har kört för många gånger med traktorn över och kompakterat marken. Så den här bilden nu kan visa då hur vi går från habitat eller ekosystem och dess organismer, biologiska mångfald, till ekosystemtjänsterna som skapar nytta och värde genom då rapsoljan i det här fallet. Ja, och här kommer nu ett annat sätt att se på ekosystemtjänster, eller ett annat sätt att kategorisera dem. Och det är just det här sättet som Millennium Ecosystem Assessment har använt sig av. Och som ni säkert är mer bekanta med än den här kaskadmodellen som jag visade innan. Jag kan säga att producerande ekosystemtjänster kallas ofta försörjande ekosystemtjänster på svenska. Men så här brukar man ställa upp det och då förtydliga vilka ekosystemtjänster det handlar om. De som är mer mörkt markerade här, det är sådana som vi har arbetat med på översiktsplanenivå. Ja. Och som är de ljus eller gråare toner här är lite svårare att få pejl på och ha bra underlag till. Och den här sättet att använda ekosystemtjänster fungerar ju oftast väldigt bra när man kommunicerar och pratar om det. Det man ska komma ihåg det är att alla de här kategorierna, de hänger ju då samman, och det är det jag försökte förklara här med rapsen till exempel. Och jag ska ta ett exempel till för att förklara det på ett annat sätt. Och då tänkte jag prata om mitt favoritämne som är pollinering. Pollinatörer, vilda pollinatörer. Det är nämligen så här att ju fler arter av pollinatörer man har i ett område, ju högre biologisk mångfald av pollinatörer alltså, desto fler växtarter blir pollinerade. Och desto högre skörd kan man få, och högre kvalitet kan man få på skörden. Som rapsen då till exempel, man kan få högre kvalitet. Och desto lägre mellanårsvariation blir det i pollineringen. Alltså det blir en jämnare skörd från år till år. Det blir inte så stora dippar i variation, eller i skörden. Varför undrar man då? Jo, det är så att de olika pollinatörerna, de kompletterar varandra. Så om man har många arter så får man också en massa pollinatörer med olika utseende, olika form, olika beteenden. Så de rör sig på olika sätt i blomman. De är aktiva på olika delar av dygnet. Olika delar av säsongen. Och de är olika känsliga för sjukdomar. Och för miljö- och klimatförändringar. Och jag ska ta ett exempel på hur den här kompletteringen då fungerar. Då tänkte jag ta jordgubbar som exempel. Som ni ser på den här bilden så är de här jordgubbarna inte jättefina. De är ganska små och de är så här innupna i mitten. Och sådana här jordgubbar brukar vara väldigt söta och goda tycker jag. Faktiskt bland de godaste. Men de är inte det som en jordgubbsodlare vill ha. Och de är inte särskilt lätta att transportera i asken, jordgubbsasken. De kommer till att bli ganska mosiga. Och anledningen att de ser ut så, det är att de inte är fullständigt pollinerade. Därför att för att en jordgubbe ska bli stor och fin och så som vi tänker oss en jordgubbe, då måste hela den här gula kudden i mitten av jordgubben, som består av massa pistiller, alla de pistillerna måste bli pollinerade så att det blir frön, pollinerade då, eller befruktade fröämnen och frön på hela jordgubbens yta. Då kommer den att svälla upp och bli en fin jordgubbe.
Men om pollinatören då missar delar av den här gula kudden med pistiller, då kommer den delen som den missar inte att svälla ut till en jordgubbe, utan kommer bli en sån här liten innupen gubbe. Och för att det ska bli fullständigt pollinerat, då behöver det alltså massa olika sorters pollinatörer. Olika vildbin, flera av de här 300 arterna vildbin och kanske flera av de här 100-200 blomflugor springer runt här i blomman. Och är det bara en sort eller kanske bara pollinatörer av en storlek, så blir det inte helt komplett. Så på det sättet så har vi en komplettering av olika arter då i pollineringen. Och om man sammanfattar det och jämför med de här kategorierna då som används i Millennium Ecosystem Assessment, så kan vi säga att om vi har många arter av pollinerare, då har vi en hög biologisk mångfald av pollinerare. Då har vi en bra stödjande ekosystemtjänst. Då kan vi också få pollinering av flera olika växter. Vi har alltså en bra reglerande ekosystemtjänst. Vi kan också få en god skörd av flera av våra nyttoväxter. Så vi har en stark försörjande tjänst. Och vi kan odla, vi kan ha rekreativ odling och vi kan bibehålla och utveckla trädgårdskultur. Så vi har en stark kulturell ekosystemtjänst kopplad till odling och pollinering. Så på det sättet så är det svårt att gå in och jobba med bara en av de här grupperna av ekosystemtjänster eller en enskild ekosystemtjänst. Man behöver ofta ta ett större grepp. Så. Ja, nu ska vi byta ämne lite grann här, därför att eftersom ekosystemen då alltså är grunden för ekosystemtjänsterna, så är det viktigt att förstå vad som händer när naturmiljön förändras, när ekosystemen förändras. När vi går från naturlandskap till ett odlingslandskap, som ni ser i den vänstra två bilderna här. Eller när man går från naturområden och odlingslandskap till urbana miljöer eller miljöer med mycket infrastruktur, som ni ser till höger här i bilden. Det som händer är fyra olika saker, kan man väl säga om man generaliserar. Naturområdena blir mindre till storlek, det kan ni se på bilderna. De blir också färre och de hamnar längre ifrån varandra, så man kan säga att landskapet blir mer fragmenterat. Naturområdena ändrar också karaktär och innehåll. Och nya områden tillkommer. Och ofta är det de med väldigt mycket gräsmattor, med väldigt mycket marktäckare och täta låga buskage i våra anlagda parkmiljöer eller trädgårdsmiljöer. Och man kan se den här förändringen då som ett filter för biologisk mångfald. Därför att vissa arter klarar att leva i den nya miljön, men många gör det inte. Och beroende på vilka arter, vilka grupper av arter vi får med oss till den förändrade miljön, så kommer också ekosystemtjänsterna som de kan bidra till att förändras. Eftersom det är arter, biologisk mångfald och ekosystemen som utgör grunden för ekosystemtjänsterna. Så därför så har innehållet i det gröna och fördelningen av det gröna effekter på vilka ekosystemtjänster och hur mycket av dem som vi kan få i våra urbana eller väldigt förändrade landskap. Och detta leder då in på ett annat tema som är väldigt aktuellt just nu, nämligen grön infrastruktur. Och det är möjligt att ni har hört talas om det också. Om ni jobbar för Länsstyrelsen så har ni det garanterat, som ni har fått regeringsuppdrag att jobba med grön infrastruktur. Grön infrastruktur definieras som ett strategiskt planerat nätverk av vegetation och vatten som sköts för att bidra med ekosystemtjänster för samhället och med livsmiljö för biologisk mångfald. Och inte bara Naturvårdsverket utan även EU-kommissionen då har jobbat med grön infrastruktur och att kommunicera vad det är och hur man ska arbeta med detta. Och grön infrastruktur, det är ett sätt att omsätta ekosystemtjänstkonceptet till fysisk planering och förvaltning, för att det är någonting man jobbar med praktiskt på marken, i inte bara i teorin. Och grön infrastruktur, begreppet, bygger ju på samma tanke
som man pratar om transportinfrastruktur, liksom, att man kan inte ha en stad som bara har byggnader och inga transportleder, utan människor och varor måste kunna förflyttas från ett ställe till ett annat. Men alla kan inte ta sig på samma sätt. Det är skillnad på behoven för tåg, bilar, cyklar och gående. Och så är det för biologisk mångfald också. Biologisk mångfald, arter behöver kunna röra sig mellan sina livsmiljöer för att överleva på sikt. Och alldeles särskilt om det är långt mellan de här livsmiljöerna, vilket det är i fragmenterade landskap. Och alla arter kan inte förflytta sig på samma sätt, utan man har olika krav på miljön för att kunna förflytta sig. Vad är grön infrastruktur för någonting rent fysiskt? Det finns ju då både i natur och vardagslandskapet eller våra produktionslandskap och i städer. Och det är ju lite olika typer av miljöer som ingår beroende på var man är såklart. I natur- och vardagslandskap så är det dels våra skyddade naturområden, våra kärnområden för biologisk mångfald. Kvarvarande naturliga biotoper eller ekosystem. Vattendrag såklart. Men också buffertzoner och korridorer och återställningsområden. Sådana här lite mittemellanområden som finns där för att skydda naturområdena eller vattendragen. Eller är anlagda kanske just för att hjälpa till med spridning mellan två kärnområden. Men det kan också vara områden till exempel med ekologisk odling eller naturanpassad skogsskötsel. Där finns en tanke med varför man odlar ekologiskt och anpassar skötseln för att gynna biologisk mångfald. Och det är en av definitionerna av grön infrastruktur, att det ska ha en strategisk komponent. Det ska vara en tanke med vad man gör och hur man sköter det. I urbana miljöer så handlar det om kvarvarande naturlig vegetation såklart, men också anlagda parker, dammar och vattendrag, gatuträd och lite mer tekniska, halvtekniska lösningar som rain gardens och gröna tak och väggar. Privata trädgårdar däremot, det har jag satt inom parentes eftersom de har ju kommunen oftast inte rådighet över, kan helt enkelt inte ha med i sina strategier och gå in och peka vad som ska göras och inte göras. En annan sak som inte ingår, det är den här typen av miljöer. Lite överblivna gräsmattor och annat liknande. Och anledningen att det inte ingår, det är att en sån här miljö, tolkar jag det då, den har man inte riktigt tänkt vad man ska ha till. Utan man klipper den lite slentrianmässigt och den är där. Den har vissa funktioner, men den ingår inte i någon slags strategisk plan för hur man ska utveckla för biologisk mångfald och ekosystemtjänster. Och det är ett av kriterierna för grön infrastruktur. Ja, nu hoppar vi från de här mer... Ja, det kommer lite mer teori, men med en annan vinkel, nämligen lite grann om värdering. Och det ska Lena få ta, så får ni en ny röst att lyssna på här. Mm. För värdering är ju någonting som har kommit in väldigt tydligt nu när man jobbar med ekosystemtjänster. Oftast så kanske man tänker på monetär värdering i pengar när man tänker på värdering av ekosystemtjänster. Men man brukar se att det finns fyra olika sätt att värdera och de kan man läsa mer om i den här guiden för värdering av ekosystemtjänster som ni ser här på sidan. Den är från Naturvårdsverket och jag kan passa på att säga att både Naturvårdsverket och Boverket har väldigt mycket intressant material på sina hemsidor och de länkar även till andra ställen där det finns intressant material. Så ni som vill grotta ner er lite så finns det väldigt mycket att läsa. Men om vi går in lite ytligt på det här med värdering. Så säger man då att det finns kvalitativ värdering, semi-kvantitativ värdering, kvantitativ värdering och monetär värdering. Och vad ska vi då säga att det här är för något? Ursäkta. Den kvalitativa värderingen, det är när värdet uttrycks i ord. Och det här exemplet, det ser ni från, det är från vårt arbete i Upplands Väsby där vi har kartlagt ekosystemtjänster. Hela det här projektet går att ladda ner från deras hemsida om du är nyfiken och vi kommer att prata om det i webbinarie 2. Men där har vi gjort en kvalitativ värdering där vi har uttryckt i ord att områdets storlek, flerskiktade struktur och dess blandning av barr och lövträd gör det värdefullt för klimatreglering.
Och så har vi gjort en sån kvalitativ värdering för alla tjänster som vi bedömde relevanta i Upplands Väsby. Och det är ju ett ganska vanligt sätt att jobba med planering av kartläggning av gröna frågor, man ska säga, i planeringen. Sen är den här semikvantitativa, och den här kartan som vi ser här är från ett annat projekt där vi har jobbat med Haningens regionala stadskärna. Och där semikvantitativ värdering är när värdet uttrycks i en poängskala. Här ser ni exemplet biologisk mångfald där ytor med så här, övrig natur, inte så höga naturvärden, har fått 1. Men där ytor där det finns liksom väldigt höga naturvärden har fått 4. Och sen har vi gjort sådana värderingar för alla ekosystemtjänster som vi bedömde relevanta i det här fallet. Och sen i kartan vi ser har vi de mörka områdena är de som har fått väldigt många poäng. Och så har vi viktat det på olika sätt och också genom andra analyser hittat vilka områden som är viktigast i Haninge. Så det är en semikvantitativ värdering. Och de här två första värderingarna, den kvalitativa och den semikvantitativa, det är väl det som vi har sett ofta blir väldigt användbart i översiktsplan och FÖP. Nivå, medan de här två som jag kommer till nu är sånt som man kan gå in lite mer på när man kommer till detaljplanen. Och det ena är då kvantitativ värdering. Och då uttrycks värdet genom någon fysisk enhet. Här är ju ett lite storskaligt exempel där det står att naturliga fiender till skadeinsekter kan minska skördebortfall och därmed öka skörden i stråsäd med 300 kilo per hektar eller 23%. Vilket ungefär motsvarar skördökningen med bekämpningsmedel. Så det är en kvantitativ värdering. Och det var lite Anna var inne på just här. Då får man möjlighet att jämföra skadereglering och i förhållande till bekämpningsmedel. Och sen förutom det här då när man jobbar med ekosystemtjänster så får man ju en massa andra ekosystemtjänster genom att man får en biologisk mångfald. Det kanske blir mer intressant för rekreation när man har de här värdena i landskapet och så. Så det här är en kvantitativ värdering. Och sen så slutligen har jag ett exempel på monetär värdering. Nu nämnde jag ju precis att det oftast är lättast att jobba på det här på detaljplanenivå då det värdet ska uttryckas i kronor. För då kan man oftast veta med att okej, vi bygger bort den här våtmarken. Det innebär att man får x antal rening av den våtmarken. Men det här exemplet som jag har här är från ett projekt som vi har gjort tillsammans med Enveco i där man har velat ha en värdering av ekosystemtjänsterna i Ulricehamn. Då har man sett att nu fick jag lite problem här, men då har man sett att det finns ungefär 1900 hektar våtmarker i Ulricehamn och utifrån tidigare värden så kan man se att man kan skatta den renande kapaciteten till 9,5 miljoner kronor per år, men man kan också se att den biologiska mångfalden uppskattas till ungefär 9,8 tror jag det står. Jag ser inte det tyvärr på skärmen nu. Miljoner per år. Och då kan man se att det är ungefär 20 miljoner per år är de här våtmarkerna värda. För de här två ekosystemtjänsterna då ska vi säga. Sen tillkommer ju till exempel att våtmarker har en vattenreglerande funktion och vattenhållande kapacitet. Och det är inte medräknat utan här har man räknat värdet då på två ekosystemtjänster. Biologisk mångfald respektive vattenrening. Mm. Och ändå kommit fram till 20 miljoner så det är ganska mycket för 1900 hektar. Ja. Men vad är fördelarna med det här att värdera ekosystemtjänster? Jo, dels är det ju att det är ett sätt att synliggöra ekosystemtjänster på. Ursäkta, jag fastnade lite med papper, för jag fick lite problem när vi bara fick en skärm här. Jo, det är att ett sätt att synliggöra och kommunicera ekosystemtjänster. Eftersom vi är väldigt vana vid att kommunicera pengar och värden och jämföra på det sättet. Och då är det också ett sätt att väga olika intressen i markanvändningen. Antingen monetärt eller liksom, det är kvalitativt. Och som jag skriver känt kan det vara en ekonomisk avvägning i investeringsbeslutet. Är det värt att bygga bort den här våtmarken för att kunna få mer byggbar mark? Och istället anlägga en översvämningsreglerande kapacitet till exempel. Vad är mest ekonomiskt värt? Och sen så kollar vi också på hur mycket det är att vad det kostar att ta bort det tjänst kan man kolla. Det är ju samma sak. Okej, hur mycket kostar att ta bort den här våtmarken då? Vi har fått några frågor här. Hur man sätter värde på biologisk mångfald till exempel. Eller vattenrening. På biologisk mångfald finns det ju oftast när man gör de här värderingarna. Alltså de ekonomiska värderingarna. Då brukar man inte räkna på biologisk mångfald. Det exemplet jag hade har man ju kollat på det. Men oftast så säger man att det är en understödjande. Och då blir det en dubbelräkning som det heter om man
räkna på värdet av biologisk mångfald, utan man räknar på själva tjänsterna. Så. Precis. Och som sagt, vi gör ju det här, de ekonomiska värderingarna gör vi tillsammans med Enveco, som är bättre än oss på just den delen. Vi kan säga att man kan räkna på biologisk mångfald när det handlar mer om upplevelsevärden. Vad skulle du vara villig att betala för om du visste att det fanns hög biologisk mångfald i den här området? Hur mycket per hektar skulle du betala? Och sen kan man räkna om det då. Hur många människor har möjlighet att tillgodogöra sig detta? Och vad vill de betala? Så det är ett sätt att räkna på det. När det gäller vattenrening så kan man jämföra vad det skulle kosta att rena vattnet på teknisk väg. Vad behöver du bygga upp för ett vattenreningsverk och vad kostar det per kubikmeter? Så kan du jämföra då med vad du får gratis då från naturen. Och det blir då värdet för den våtmarken. Och just ett sådant räkneexempel finns till exempel där man i Täby har anlagt renande ekosystemtjänster och kunnat ta bort ett reningsverk. Just det. Ja, men sen var det lite med svårigheterna här. Och då kan man säga att en av svårigheterna är ju då att det här med dubbelräkningar, som vi sa, att om man räknar den understödda tjänsten och sen tjänsterna på det, så kan det liksom bli dubbelräkningar. Men sen är det också ett problem att det finns ju så mycket, allt går ihop just det här, men vi har sagt mångfald och rening, men sen kan det finnas rekreation, det kan finnas massa andra, så det är svårt, vart ska man dra gränser för värderingen? Sen upplever vi då när vi jobbar med värdering att syftet med värderingen ofta är oklar. Man säger, men vi ska jobba med ekosystemtjänst och då vill vi ha det värderat, men det är lite oklart hur man sen ska använda det. Och också eftersom budgeter och sånt ju alltid och underlag alltid är begränsade, så blir det lätt då att värderingarna görs på ett osäkert material som blir ganska generella eller kan bli missvisande. Just, och då kommer vi framförallt in på det här med monetära kvantitativa värderingar. Och det är därför vi pratar lite om att på FÖP-ÖP kan det vara lättare med de här kvalitativa och semikvantitativa. Och sen är det här med att det ofta ges ett dagsvärde. Jag har ju en bild här på en zucchiniplanta. Idag så är ju inte mat så dyrt här i Sverige. Vi lägger en ganska liten del av vår inkomst relativt på det, och vi kan importera från hela världen. Men det finns andra delar i världen där det är matbrist, och det finns framtidsscenarion där man pratar om att vi inte kan importera lika mycket, och då skulle maten kunna bli väldigt mycket dyrare. Om det är en riktig matbrist så finns det ställen där folk lägger i princip nästan en dagslön på en zucchini. Så att det är ett väldigt dagsvärdesperspektiv med de här. Jag brukar också säga att det är väldigt stor skillnad på värdet på en liter vatten idag, när det finns gott om det, och den sista liten vatten som finns kvar på jorden, den skulle vara ovärderlig. Så, det var slutet på den teoretiska delen. Hoppas att ni känner att ni har fått en uppfattning om det här, och ni som vill ha mer konkreta exempel, så blir det som sagt i webbinarie 2-4, då blir det liksom mer hands-on vad vi ska göra. Men lite mer konkret blir det nu. När jag ska försöka prata om mina reflektioner om hur det är att jobba med ekosystemtjänster. Som jag har nämnt så, jag har jobbat här i 10 år, mer än 10 år, med väldigt mycket gröna planeringsunderlag. Men jag tycker att det har liksom kommit väldigt många nya fördelar nu när jag har jobbat med ekosystemtjänster. Men jag ska börja med en fråga här till er. Den här bilden, nu när jag har sett lite av ekosystemtjänster och så funderar jag på, vad ser ni på den här bilden? Fundera på vilka tjänster ser ni när ni ser den här bilden? Jag kan säga att det här är en liten, liten park som kanske ser ganska skruffig ut, som ligger mellan mina barns dagis och där vi bor. Så vi passerar här nästan varje vardag. Och jag försökte sätta mig och tänka igenom, vad finns det för ekosystemtjänster här? Och som ni ser så blir det en ganska lång lista. Man kan ju börja med det som ni säkert såg. Det är ju lönnar här som ger fantastiska höstfärger. Det är ganska härliga estetiska värden i det här området, fast det inte är så välskött och lite skruffigt. Det är en plats för hälsa och fritidsupplevelser. Det är väldigt många som stannar här på vägen hem och leker på någon liten kulle som finns här, eller sparkar runt i löven, och ofta så samlas vatten här som man kan leka i. Men inte bara barn, familjer, även om det mesta. På den här bänken som ni ser sitter det oftast andra, ofta lite äldre personer eller andra personer som man ser är kvar i kvarteret under dagarna.
Och anledningen till att de sitter här är nog att det är en plats för sociala relationer. Det är många som passerar det här området, det är många som stannar upp, man träffar bekanta, man kan kommentera vad någon som man inte känner gör också. För att det är liksom ett socialt ställe helt enkelt. Det är också en plats för undervisning och kunskap, det är förskolor som går hit. Och för mig och min son så kan man säga att det är en plats för intellektuell och andlig inspiration. Ofta när han är trött efter förskolan så kan vi gå hit och lägga oss på backen och kolla upp i trädkronorna och ligga och filosofera och återhämta oss. Och då kommer jag också börja med tysta områden. Det är verkligen inte ett tyst område här, det är vid tunnelbanan och så. Men vi upplever det ändå som väldigt lugnt och tyst, och det är en förmåga som träd ofta har. Att man dämpar faktiskt till viss del, men också upplevelsen gör att det känns lugnare och tystare. Det har vi exempel i kartläggningar där man har skogsområden precis bredvid motorvägar och folk har tyckt att det är ett tyst område. Sen finns det ju massa andra funktioner som luftrening och temperaturreglering bland träden och koldioxidbindning. Som jag nämnde så är det blött här. Det är, ibland är nästan halva parken en liten damm. Men det är inget större problem eftersom det här är en park. Det är ingen som tar skada av det. Och till slut försvinner vattnet, det har runnit ner och renats. Sen är det ju lite äldre träd här så det finns en viss biologisk mångfald. Och sen när löven faller ner och förmultnar så blir det också en jordmånsbildning. Och man skulle, om man vill då i ett framtidsperspektiv, kunna odla här. Vi har ju i England i andra världskriget så odlar man faktiskt potatis i sina parker. Så det är en av de stora fördelarna jag ser när jag jobbar med det här. Man får liksom ett multifunktionellt sätt att se på parkerna. Vilket kopplar väldigt starkt till min nästa fördel som jag ser. Och det här tvärvetenskapliga. Nu har jag radat en del planer man ofta jobbar med på kommunal nivå. Men det är ju även mer när man jobbar med gestaltning att man kan kolla på liksom olika aspekter. Vi får ju ofta uppdrag med en grön strukturplan, man har en blå plan där, en naturvårdsplan där och sen så blir det separata dokument och sen i planering ska man försöka förstå, väga deras riktlinjer och intentioner och vart det är viktigast med vad och sådär. När man jobbar med ekosystemtjänster, om man gör en fullständig kartläggning då kan man liksom lägga ihop alla de här planerna och få en prioritering och en multifunktionalitet och tvärvetenskaplighet i det här. Det vi har sett också är att den här tvärvetenskapligheten är väldigt positiv för dem som vi har jobbat med. De har sett att inom sina organisationer så kanske det ofta kan vara lite stuprörstänk. Man pratar inte så mycket med varandra, man förstår inte varandra. Men när vi jobbar med, och många andra då jobbar med ekosystemtjänster, då blir det ofta att man jobbar med workshops, processer, föreläsningar. Där flera delar av organisationen träffas. Och dessutom får prata med varandra om konkreta frågor och börja förstå varandra bättre. Och vi har hört att många säger att det var den största behållningen av hela processen, av hela arbetet. Att vi har liksom börjat prata med varandra och ringa på vattnet i andra sammanhang. Så det är en annan av fördelarna som jag har upplevt. Sen jag pratade om det här med potatisen och resiliens, framtidsperspektivet. Att potatisen och zucchinin kommer bli väldigt mycket mer värdefull om vi får matproblem. Och det handlar om det här resiliensperspektivet, förmågan att återhämta sig eller att motstå olika störningar, som också har kommit tydligt när man jobbar med ekosystemtjänster. Den här bilden är från Stockholm, en trädklädd gata, och det ger ju luftrening och temperaturreglering. Just i det här fallet är det ju körsbär tror jag, men jag har hört att i Stockholm är 80% av alla gatuträd lindar. Och då, om det skulle komma en lindsjuka, vad händer då med de här ekosystemtjänsterna? Så då i resiliensperspektivet så bör man då ha en blandning, en mångfald av olika träd då. Så det är mycket sånt som kommer in i resilienstänket. Också liksom hur stor markyta måste vi ha kvar när vi bor tätare och tätare för att det inte ska bli, för att vi ska kunna ha kvar ekosystemtjänster. Liksom om vi ska få en framtid när vi bor ännu tätare än vi gör idag i själva lägenheterna. Och sen en annan fördel jag sett är det här med, ofta när jag håller föreläsningar och pratar med olika människor så känner jag att det blir som en berättelse runt ekosystemen när man jobbar med ekosystemtjänster. Som det här Anna berättade om rapsoljan, att man får som en berättelse. Och våra hjärnor är ju anpassade efter att förstå och lära sig och känna genom berättelser. Det är det första vi gör med små barn, börjar läsa sagor och vi kollar på
tv-program, vi vill ha berättelser. Så det är ett väldigt bra sätt att förmedla det här med varför vi behöver ekosystem. Det blir många fördelar, men en del av berättandet är ju också att berätta om varför vi behöver de här tjänsterna. Och då kommer vi in på en av fördelarna, det är det här forskningsincitamentet. Det har varit lite någonting med ekosystemtjänsterna. Det har väl kanske mycket med att man vill kunna värdera dem, som gör att man vill ha fakta om varför man behöver dem. Så dels så samlar man mycket fakta, befintlig fakta, men det är också bättre att man har börjat forska väldigt mycket. Här ser vi flera exempel som kanske framförallt handlar om människor och hälsa och sociala värden, eftersom det är jag som landskapsarkitekt mest engagerad i. Och då ser man till exempel att skogspromenader stärker kroppens försvar mot cancer, att vi kan få 70% mindre luftförorening längs en gata, att man kan, om man har ett träd istället för ett sånt här segel som man har en del förskolor, så kan man få bort UV-strålningen samtidigt som man får bra strålning som ger D-vitamin och sånt som håller en pigg. För det gör löven, de släpper, tar bort det dåliga och släpper igenom det bra. Så med bas i massa sån här forskning så kan vi göra värderingarna, och det kommer mer och mer forskning hela tiden. Så det är en stor fördel. Och något som vi ser nu då, kopplat till forskning, är att man kanske mer och mer börjar tydliggöra biologisk mångfald. Jag kanske tänkte på det när Anna, jag vet inte hur många av er som har lyssnat på andra seminarier om ekosystemtjänster. Då går man ofta rakt in på tjänster, för att jag har hört flera som sagt, men prata inte så mycket om det här biologisk mångfald, för det, då kommer mina chefer och då kommer folk sluta lyssna. Men som jag har försökt lyfta, så är det grunden för allt. Och nu jobbar vi och många forskare med att liksom tydliggöra den biologiska mångfalden, så att man verkligen ska förstå vilken mångfald som behövs och varför den är så bra. Till exempel, ja, men vilken mångfald behövs för luftrening? Är naturvärden viktiga, eller räcker det med den här mångfalden av olika träd? Storlek, form, vad är det som behövs? För att man ska må så här bra, för att ska ge hälsa, vad är det för några strukturer som behövs då? Är det prydliga parker som skapar någon sorts lugn, eller är det vild natur? Jag hörde någon nu forskning på att det är stora träd ger bättre effekter än små träd, mycket sånt. Och pollinering, vi är ju väldigt bra på att anlägga pollineringsmiljöer i vår egen balkonglåda och i parker, men räcker de, eller behöver vi en annan slags mångfald? Behöver vi också de här gamla hävdade markerna för att få alla pollinerarna, Anna pratar om? Precis, vi kan bara lägga till då att man säger biologisk mångfald, det är lätt att bara likställa det med arter, ju fler arter desto bättre, men det handlar också om vilka arter, vilken sammansättning av arter och vilken funktion de här arterna har. Man pratar ibland om funktionell mångfald. Och då är det till exempel då pollinatörer som fungerar på olika sätt, för att de är olika stora eller för att de är aktiva på olika delar av säsongen. Så det är också en aspekt av biologisk mångfald. Mm. Så, och sen den sista fördelen jag kunde komma på nu, det är den här möjlighet till strategisk planering och gestaltning. Och det är där vi kommer gå in på väldigt mycket mer konkret i efterkommande seminarier. Den här bilden är från en stadspark som vi har gjort i kyrkparken i Barkarbystaden i Järfälla. Citatet däremot är från några av mina kompisar som jobbar på ett vanligt landskapsarkitektkontor, som blir så frustrerade när deras kunder kommer och säger, kan ni lägga till lite ekosystemtjänster i den här parken eller bostadsgården? För de tycker att, men vi har ju redan träd som är bra för luftrening, och vi har gröna ytor som är bra för att man ska uppleva kulturella värden, men vad menar de? Och då kan man ju, om man liksom har mer kunskap om ekosystemtjänster, då kan man veta att nej, men när vi anlägger den här perennrabatten, då kanske man ska ha olika sorts blommor just för att det ska bli olika pollinerare på olika tider. När vi har en bänk eller en byggnad kanske vi kan göra så att det blir ett fladdermössbo i byggnaden, så att fladdermössen kan äta upp insekter här, så vi slipper ha massa mygg på gården. Man kan ha lite så här platsspecifika idéer som kan utveckla ekosystemen jättemycket utan att det liksom kostar mer eller blir jobbigare på något sätt. Och sen då på strategisk planering. Den här bilden är från Upplands Väsby, den här kartläggningen jag pratade om förut. Och där har vi ju kartlagt alla ekosystemtjänster som vi tyckte var relevanta. Och så ska de integrera sin översiktsplan. Vart man behöver jobba och utveckla med de här områdena. Så då ser ni den här största kartan visar vart de röda områdena, vart har de sett att de har ett grönt investeringsbehov. Vart är det gröna kapitalet, vart är spridningssamband.
Och då kan de väldigt strukturerat i sina detaljplaner sen se vad ska vi satsa på och vart. Då om vi går tillbaka till kyrkparken-bilden kan man med hjälp av en sån här övergripande analys veta att aha, men här förutom de här generella sakerna så ligger det här i ett ädellövssamband. Så när vi ska satsa på träd har vi i det här fallet satsat på ekar som över tid då kommer ge värden och kunna vara en del av det här spridningssambandet. Vi har också sett att det ligger i ett stråk mellan olika fågelsjöar. Och då hade vi uppgift att göra en reningsdamm med de tjänsterna i. Men då har vi också gjort dammen så att den har fått en struktur så att den tilltalar fåglar. Och mina artnördkollegor har liksom sagt att det finns faktiskt många intressanta fåglar här nu. Så att man kan liksom, genom den här översiktliga planeringen kan man få en mer strategisk gestaltning också. Vilket precis demonstrerar intentionerna med grön infrastruktur också. Att man gör en kartläggning och hittar målet med varje enskild del. Mm. Så en liten sammanfattning av några eller ja, de sakerna jag känner liksom, men det här har ändå fått mig att tänka på ett annat sätt. Det här jag ser som blir så bra med ekosystemtjänstperspektivet. Det är den här multifunktionaliteten och tvärvetenskapligheten, framtidsperspektivet, resiliensperspektivet, möjligheten att berätta så att alla möjliga människor förstår och blir intresserade och inte tycker att nej, men det här låter ju så trist. Också forskningen och att man kan tydliggöra biologisk mångfald på ett bättre sätt och värdera. Och sen det här med den strategiska gestaltningen, få en liksom effektivare, smartare gestaltning utan att man behöver krångla till det. Liksom. Så det var mina reflektioner. Så nu är det dags för er att ställa frågor. Jag har skrivit mina kontaktuppgifter där, för ni är ju en del som kollar på det här via webben liksom i efterhand. Ni får jättegärna mejla och fråga mig saker eller ringa. Det kanske är några av er som sitter och har så här frågor som är väldigt platsspecifika just för er kommun eller ert företag. Och då får ni också jättegärna ringa mig. Men för er andra, nu är det dags. Vi har inte fått några frågor. Men det är dags att börja använda chatten nu. Och då tar jag fram en till sida här där ni ser de här ekosystemtjänsterna så att ni kan titta lite bra och fundera. Och vi sitter tysta här lite, ja, så hoppas vi på att det dyker upp lite frågor. Och alla ni, ja, om ni känner att ni inte kan sitta kvar är det bara att logga ur nu. Precis. Och frågor som rör något direkt som ni tycker att vi behöver förklara mer eller utveckla. Eller om ni har någon angränsande fråga. Eller något annat också för den delen, vi tar upp det om vi tycker att det är relevant här. Ljudet blev sämre, skrev någon, men det kanske kan det står det bra igen. Ja, okay. Vi lutar oss nog tillbaka nu när vi kände att vi var klara lite. Ja, men ni funderar på frågor så tänker jag på en. Vi hade ju ett webbinarium nu på förmiddagen och då kom det upp lite frågor runt grön ytefaktor som kanske kan vara intressant. För det var just det. En del som kände sig frustrerade och tyckte att vi når ju inte det här med grönytefaktor. Och där kan man ju säga att till viss del höll vi ju med där. För när vi har råkat på grönytefaktor har den ofta varit ganska generell. Att en kommun har liksom sin grönytefaktor, så här ska det vara i alla områden och sådär. Och även om man har gjort specifikt kanske den inte liksom har haft ett ekosystemtjänstperspektiv. Nej, precis. Och den saknar ofta det här lite större perspektivet, det strategiska perspektivet. Vilken typ av ekosystem befinner vi oss i och vad jobbar vi med? Vad behöver vi därför jobba med här? Den handlar ju om hur mycket grönyta det ska vara i förhållande till hårdjord. Och inte riktigt vad den här grönytan ska innehålla. Mm. Så därför saknar det en bra koppling till ekosystemtjänster i dagsläget. Mm. Men det kan ju fungera för vattenreglerande, ekosystemtjänster som reglerar dagvattenhantering och flödesreglering, där har det ju en tydlig effekt. Och sen går det absolut att utveckla, men då är det där att det kanske behövs lite platsspecifikt, att just i den här delen av kommunen där vi befinner oss så är de här ekosystemen som behöver utvecklas, det är ett stort bullerproblematik, så det måste vi jobba med här, men i den här delen av kommunen så är det en annan problematik. Kan man säga. Så det är inte så att det är helt onödigt att jobba med grönytefaktor, men man behöver tänka till lite. Mm. Vi fick också en fråga tidigare, om vi kan ta den medan ni funderar på om ni har några frågor. Som handlade om grön infrastruktur och spridningskorridor, eller man ska säga. Frågan var om sådana här ekodukter fungerar.
Så där är tanken är att vilt och annat ska kunna ta sig över eller under infrastruktur. Och svaret på den frågan var ju, eller blir att ja, det beror på väldigt mycket. Det beror på var, framförallt var den här ekodukten ligger, om den ligger där viltet vill röra sig. För att de har väldigt specifika platser de vill gå över och följa, leder de vill följa. Sen beror det på bredd och längd och vad som finns på eller i ekodukten också. Så det går inte att säga en generellt ja eller nej, utan som en sån här härligt biologsvar så blir det beror på. Så, nu har vi fått några frågor. Den första är, jag funderar på hur man kan göra en bristanalys av hela kommunens ekosystemtjänster. Inte bara en analys utifrån en enskild plats. Och där, vi kommer att gå in väldigt mycket mer på det i seminarium nummer 2. Och det är där vi har jobbat med i Upplands Väsby. Så om man vill se konkreta exempel redan nu så kan man gå in på deras hemsida eller ringa mig. Men där man kan säga att man kan göra en bristanalys genom att man kartlägger vilka ekosystemtjänster som finns och vart det inte finns. Och liksom vilka, ja, men, finns det jättemycket hårdgjorda miljöer i kommunen? Finns det bullerproblematik? Men, ja, tillgången till ekosystemtjänster i förhållande till brister inom kommunen. Och sen så finns det vissa delar som det säger, ja, men det här säger forskningen, så här måste ni ha för att det ska funka. Och så finns det vissa saker där man kanske får ta fram kommunala strategier. Att vi vill ha tillgång till så här mycket kvartersparker och så. Och så får man liksom göra utifrån forskning, kunskap, strategier och en kartläggning av bristområden och olika områdets kapacitet kan man göra en sån avvägning. Precis, vi tittar ju ofta på vilken kapacitet, det är ofta där man börjar, vilken kapacitet har olika områden. Och sen får man då i ett annat skede se var finns behoven och i vilken mån överlappar behoven och kapaciteten. Och då kan man hitta då om det finns bristområden där det behövs då det som vi har kallat för gröna investeringar för att väga upp bristerna. Mm. Och sen så, hur mycket jobbar ni med kommunikation till allmänheten inom projekt, till exempel i Upplands Väsby? Är det en viktig del i processen? Jag skulle säga att i många projekt vi har jobbat med nu så har kommunikationen till allmänheten mest varit i Upplands Väsby, till exempel var vi ute och intervjuade människor om de kulturella ekosystemtjänsterna. Men däremot i strategierna i många projekt så handlar det om att när man ska jobba vidare med implementeringen, då kan det vara som Anna berättade om att villaträdgårdar är ju jätteviktiga. Mm. Då kanske man ska liksom ha en implementeringsstrategi där man kommunicerar med de som har villaträdgårdar att det här trädet ni har på er gård, det är jätteviktigt ur spridningssamband. Men det kan också göra så att du får minskad risk för hjärtattack, så behåll det. Stenlägg inte gården. Om du stenlägger gården kan din granne få översvämningsproblematik i källaren. Att man liksom tar fram ett sånt riktat material eller en kommunikationssatsning. Så det är någonting vi pratar mycket om. Men jag har faktiskt inte sett något riktigt spännande exempel på när det har hänt än så länge. I Helsingborg håller man på med just riktade kommunikation mot villaträdgårdar eller villaägare faktiskt. Ja, skyltning på plats, ja, är det någon som påpekar om det finns att det är ett bra sätt. Och det är faktiskt Malmö på gång att jobba med nu inom ett LONA-projekt där man ska skylta i stadens parker och olika, också enskilda träd och olika miljöer och informera om vilka både naturvärden och andra ekosystemtjänster som finns här och på vilket sätt de är till nytta då. För att visa att det här är inte bara, det här är mer än en park, den innehåller så mycket. Mm. Så det är ett sätt att jobba. Och sen håller jag på, det här är ju på kanske lite mer sätt flummig nivå, eller vad ska jag säga. Jag håller på med en detaljplan där det finns massa intressanta salamandrar och hasselsnokar och kopparödlor. Det kommer vi ju inte bygga precis på dem, men i anslutning till dem. Och då pratar vi om att man kan så här, döpa vägarna efter de här djuren för att liksom skapa ett intresse. Och så här, men varför heter vi hasselsnoksvägen? Varför heter vi kopparödlevägen? Så det finns ju många sätt att liksom, lyfta det här. LONA-projektet är pågående i Malmö. Jag har faktiskt inte, jag kan inte namnet på det. Men man kan ju söka bland LONA-projekt på Länsstyrelsen i Skåne och hitta Malmö där. Det var, de fick pengarna i år. Och det är Camilla Andersson som har varit projektledare för det på gatukontoret. Mm. Ser jag några mer frågor här? Mm.
Ska vi se, jag har inte fallit någonting sen förmiddagen vi kan komma på. Det tror jag inte vi har. Vi har ju lite tid kvar på webbinariet, så vi sitter här lite tysta och funderar på om vi kommer på några frågor. Alltså, ja, kan man använda de här teorierna på mindre skala som detaljplanenivå? Absolut. Webbinarie nummer 3 som är någon gång, jag kommer inte ihåg, mars. I 20 mars någonting tror jag. Då kommer vi gå in ganska mycket, eller då är det detaljplanenivån vi kommer prata om. Och då är det ofta liksom att men det bästa är om man har en mer övergripande skala från början, ÖP. Ja. Men sen när man ändå, om man inte har det kan man fortfarande göra jättemycket värdefullt på detaljplanenivå också. Titta, där kommer en länk till Malmö. Titta! Luna-projektet. Vad fint! Men mer konkreta exempel på detaljplanenivå blir alltså i 3an. Men i princip liksom de teorierna vi har sagt är samma på ÖP för ÖP detaljplannivå. Men man kan bara bli mer och mer konkret på detaljplannivå. Ja, och viss kunskap är bättre att göra på precis, man behöver stöd i vissa analyser gjorda på en större skala för att kunna ta, ska man säga, rätt beslut när man kommer ner på en mer detaljerad skala. Då behöver man veta vad som finns runt omkring i landskapet till exempel och var eventuella spridningssamband går och var avrinningsområdet, hur ser avrinningsområdet ut om det är problem med översvämningsrisk till exempel, för att man ska kunna ta rätt beslut när det gäller då reglering av vattennivåer till exempel. Och då kommer jag att tänka på faktiskt en fråga som vi fick i förmiddags just med detaljplaner och vad man kan göra där och vad kommuner kan ställa för krav. Då kan man säga i nuläget med PBL så är ju PBL framförallt när det gäller naturvärden och extremtjänster en skyddande lagstiftning. Så det finns saker man kan göra om det liksom finns en våtmark, om det finns stora träd. Det finns vissa strukturer som man kan skydda i översiktsplanen eller även i detaljplanen. Men däremot så är detaljplaneverktyget inte så starkt, eller inte alls starkt, när det gäller att utveckla ekosystemtjänster. Man får ju till exempel inte faktiskt binda grönintefaktor i en detaljplan. Där handlar det mycket mer om att ha, om man ser det från kommunens perspektiv då, att ha ett väldigt bra underlag, vilka ekosystemtjänster som faktiskt behöver finnas i detaljplanen. Och sen tillsammans med de som utvecklar det här området prata om liksom, vad är ni beredda att göra, vad behöver vi göra på allmän platsmark, vad kan finnas på bostadsgårdarna och liksom få dem att känna att det inte är, oj, ursäkta. Och få dem att känna då och liksom att det här, vad kan vi göra som inte är så himla krångligt och vad är liksom värt att göra. Som sagt, för mycket går ju att göra när man ändå håller på. Men att ha ett tydligt mål och en tydlig ambition och sen kommunicera och förhandla och diskutera på vilket sätt vi kan skapa värden här och vilka värden som finns. Nu ska vi se, jag ska bläddra upp. Vi fick en fråga här. Ursäkta. Vad finns det för erfarenhet av att byta ut eller kombinera blåplan, naturvårdsplaner och liknande mot en plan som utgår från ekosystemtjänster? Många planer är ju på politisk nivå bestämda. Alltså det är ju framförallt i Upplands Väsby där man har försökt göra det här nu inför översiktsplanen. Och då är man ju liksom på gång med översiktsplanen och politikerna har beslutat strategierna som vi har tagit fram för ekosystemtjänster. Och så har vi ju arbetat in många av de här dokumenterna i blåplanen och naturvårdsplanen som fanns tidigare i ekosystemtjänstkartläggningen. Och den översiktsplanen är ute på samråd nu. Och de börjar också försöka implementera det här. Så det är väl där den största erfarenheten finns. Jag vet inte om det var svar nog på frågan. Vi har försökt kolla runt om det finns andra exempel för än Upplands Väsby. För det känns lite trist hela tiden att säga att Upplands Väsby, Upplands Väsby. Men det är den kommunen vi har sett som en som har kommit så långt. Sen finns det, i Ulricehamn har vi kollat på ekosystemtjänster. Jag vet att i Kristianstad har man också börjat jobba med det. Så det är mycket på gång. Men i Kristianstad ligger arbetet under grönstrukturplanen som ett underlag till en kommande grönstrukturplan. Då. Och sen har vi, finns det bidrag att söka för att använda till att övertala markägare kring exempelvis ett vattendrag att förändra sina skadedjursbekämpning?
Målet är att få dem att upphöra med kemikaliebaserad bekämpning. Vet inte. LONA-bidrag kanske. Jag vet inte om länsstyrelsen lyssnar här, men ett LONA-bidrag för dialog med markägare och åtgärder inom ett visst område kanske skulle kunna fungera. Jag har tagit fram för några år sedan en rapport som heter Svaga samband i Stockholms grönstruktur. Nu blir jag faktiskt lite osäker själv på vad den heter. Men i den finns det ett kapitel där jag har då för några år sedan raddat alla olika sorts bidrag man kan söka som har med grönstruktur att göra. Och då hade jag ju, det var första rapporten jag faktiskt fick uppdrag att ha ett lite ekosystemperspektiv, så det finns med där. Nu är ju den några år på nacken. Så. Men där kan ni hitta mycket, mycket aktuellt. Hur jobbade de för att få kommunstyrelsen att vilja utgå från ekosystemtjänster istället? Har arbetet pågått länge? Antar att detta handlar om Upplands Väsby då? Man kan säga att de kommuner där det här har blivit framgångsrikt, det bygger väldigt mycket på personers engagemang. De har så här lobbat för det här jättelänge. I det här fallet väldigt duktiga miljöplanerare som har pratat och pratat. Mm. Och i början, nu var det några år sedan jag kom in i det här. 4 kanske. Och jag vet första, vi har haft mycket så här frukostseminarier, ja, olika liksom möten, och de har haft möten som inte jag har varit med på. Och i början var det lite avvaktande attityd, och man tyckte att ja, men, vi ska ju bygga massa här, det här blir lite i vägen. Senaste frukostseminariet som jag hade nu i höst, då var det alla jättepositiva. Så det var som en process där vi har pratat mycket om det här med att ja, men, det är liksom inte, det är någonting som ger någonting till eran stadsbyggnad, inte någonting som bara är i vägen. Men det har ju varit en process på några år med väldigt många olika interna snack, och även att vi har varit med externt och sådär. Det kom en fråga här om erfarenheten av monetär värdering. Har det generellt bidragit till att områden skyddas, och vilka nackdelar kan finnas? Jag har inga direkta egna erfarenheter av det, utan det jag kan om det är sånt jag har läst mig till i så fall. Och då är det ju både och. Ibland kan monetära värderingar bli som en aha-upplevelse. Att man ser att oj, här till exempel, ska vi se, någonstans här i Stockholmsområdet så anlade man en våtmark för att fixa till ett område som var lite eftersatt. Och då visade det sig att den våtmarken bidrog till att minska översvämningsrisken av en cykelväg. Och hade man fått lägga om den där cykelvägen så hade det kostat ett par miljoner. Och då var det lika mycket som våtmarken kostade att anlägga. Så då kunde man ju se i efterhand att oj då, vi tjänar ju faktiskt in det här bara på minskad översvämningsrisk. På det sättet. Så på det sättet har man liksom kunnat motivera. Nu var det här i efterhand man gjorde den här analysen, inte före liksom. Men den typen av tankar finns ju, att man ska kunna motivera åtgärder som skyddar biologisk mångfald med hjälp av eller andra biologisk mångfald och andra funktioner med hjälp av då nyttan och värdet från ekosystemtjänster. Men det finns ju också en risk att man faktiskt kommer fram till att nej, vi kan ju inte räkna med allt. Vi måste vara medvetna om att vi räknar på en delmängd av det totala värdet. Det kommer vi alltid att göra. Vi kan aldrig räkna med allt. För då är ju värdet oändligt över oändlig tid. Och det kan ju faktiskt bli så att när man räknar så, nej, men vi tjänar mer på att bygga här. Det säger det. För att vi kan inte värdera allting. Så och det är också det här med resiliensperspektivet, att det är nulägesvärdering. Och sen i vissa fall kan det vara att det är ekonomiskt värdefullt. Men om man tar, jag har funderat på förskolor med för små gårdar. Och då kan man ju säga att ja, men, om man får ju bygga tätt, och det tjänar man ju på kort sikt. Men sen när man kollar på lång sikt så har man sett att om det är för små förskolegårdar så behöver man oftast mer personal. För att det är fler barn får olika problem. Och då blir det dyrt i en helt annan verksamhet. Och sen på lång sikt, om barnen får problem, så blir det ju dyrt i andra verksamheter längre fram. Så det är ganska komplexa. Det är ett problem processer med värdering. Att det är inte alltid den som betalar tjänar
på det, eller man ska säga. Så att det, om pengarna går från olika konton, så är det inte säkert att man kommer att ta rationella beslut ändå. Och det är också något man ska vara medveten om. Är det privata eller det offentliga som betalar? Och är det det privata eller det offentliga som tjänar på att bevara värdena, eller jämfört med att ta marken i anspråk för annat? Mm. Men mycket erfarenhet är så att det är så, just i Sverige i alla fall, så har vi kommit igång så himla nyss. Så att själva kartläggningen har kommit igång och lite planer, men implementeringen finns det inte så många exempel på än. Det kommer ju mycket nu, liksom, men inte så många konkreta exempel. Nu är klockan 20:15 när vi sa att det skulle ta slut. Är det någon mer som vill hinna med en sista fråga innan vi säger hej då? Kan jag gå tillbaka till den här sidan? För er, om ni har någon, ska vi gå bakåt, ska jag försöka med. Oj, där är vi framåt. Där har ni mina kontaktuppgifter igen då, om det är så att ni sitter med någon fråga som ni vill ställa i efterhand. Då säger vi tack och hej då. Tack så hemskt mycket för att ni har lyssnat. Hoppas att ni fick någonting med er av den här eftermiddagen.